resa genom Sarek. Första gången jag är här. Precis åkt båten från Ritsen till Ånahjälmen. Och gått 2 kilometer till Ackastugorna som jag har bakom mig. Och jag ska ta mig till Kvikkjokk, 130 kilometer bort. Dagens mål är att ta mig till nordsidan på Akka och förhoppningsvis en topptur imorgon. God morgon. Vädret är typ samma som igår. Käka lite gröt. Och håller på att fixa kaffe. Ovanför bergen här, men annars så ligger molnen ovanför topparna. Här har vi haket. Schysst att de har utrustat det med ett rep. Och sen upp där bakom har vi toppen av Akka. Toppen av Akka, 2011 meter enligt min karta. Man får försöka ta in det som går att ta in här uppe. Man ser att det stupar ner lite. Längs med Padjelantaleden nu. Börjar känna mig jävligt trött. Upp och ner på Akka och sen jävligt kuperat regn. Men nu är det skön stig i alla fall. Och jag hade velat ta mig till Gesyristugorna för att förhoppningsvis ta mig till Skarja eller Nickastugan imorgon. Nu är jag framme vid strax under stugan. Det råkade bli en sån här 12-timmarsdag, men nu ska jag bara pitcha tältet och så det blir skitbra. Så, käkar jag däcktrottoar här. Jag har påbörjat min tur mot Skarja, 33 kilometer. Idag väntar många val. Äntligen får börja utforska Sarek. Men jag vill att det är flera år. Så det blir jättekul verkligen.
Kärje och Mickastugan. Nu är det dags att whip up check, pitcha tältet, softa den hela trion. Nice. Korsning, korsning. Nu håller jag på att packa ihop alla prylar. Ska egentligen bara diska lite och slänga upp tältet. Och sen så börjar vi dagens tur. Jag är 50 km från Aktse som går längs med Kungsleden. Och jag tänker väl ta mig så nära Aktse som möjligt då. Förhoppningsvis halvvägs. Jag insåg att min tur var lite längre än vad jag hade räknat med. Så jag har 96 km kvar. Så det är väl lika bra att jag knatar på helt enkelt. Ser även krönet ner till Rapadalen. Alls kul. Nu har jag i alla fall tagit mig igenom dalen. Nu är jag ovanför trädgränsen. Nu ska jag egentligen bara ta mig till nästa jock så att jag kan få lite vatten. Och sen sova satan alltså. Snart klar. Vaknat upp, tog sovmorgon idag. Det var väldigt skönt. Och jag känner mig lite bortskämd med vädret här. Enligt min Garmin InReach prognos så ska det regna senare ikväll. Och jag har bara behövt plocka fram regnjackan en gång den här resan. Så det tycker jag att det borde komma lite regn. Jag håller på att förse mig med lite kaffe och vatten. Och idag så ska jag fortsätta här uppe på platån, köra lite småfjällslalom och som det ser ut nu så blir det Skierfe och det hade ju varit helt otroligt. Nu har jag börjat gå mot Aktse. Här har vi ingen stig, men lite stenrösen som markerar vägen. Och jag ska in i lilla passet där borta. Och sen förhoppningsvis få en utsikt mot Rapadalen. Så det blir jättenice.
Så, efter dagens tur så är jag äntligen med bra väder uppe på Skierfe. Nere vid aktiestugan. Inte jättemycket spännande som händer där nere. Men från den här punkten så blir det Kungsleden. Tillbaks hem mot Stockholm, höll jag på sig. Men till Kvikkjokk. Åt en väldigt god pasta. Och nu ska jag läsa lite bok. Och sen sova. Tjing! Nu har jag startat dagen här. Här ska det ju då egentligen vara en roddbåt. Men jag tror att alla tre är ute på sjön eller på andra sidan där borta. Och jag vill inte ta någon motorbåt. Så jag ska bara vänta här. Då var det landstigning och då är det dags att gå promenera bort till Porte. Så, det varit ganska skönt att bara knata genom skogen. Nu har jag kommit till två små broar här. Fylla upp med lite vatten. Och sen så ska jag komma upp på lite högre höjd innan jag smiter ner till Porte. Det går otroligt mycket smidigare när man har stig verkligen. Så det har varit nice. Nu vaknar jag upp min sista morgon i fjällen här. Nu är det typ dryga milen kvar till Kvikkjokk. Och sen är det bara tacka för sig. Kul jag har.